Hej på er och välkomna till en ny video. Jag är tillbaka. Jag är tillbaka hemma i Sverige igen. Jag har haft en fantastisk resa med min kompis Ophelia. Jag vloggade inte alla dagar eftersom att jag inte ville ett trycka upp kameran i Ophelias ansikte hela tiden och att hon kanske syns på video varenda himla dag. Och två, så ville jag ändå ha lite semester, för det var lite det vi båda var där för, och vi hade det alltså så himla bra verkligen. Jag har verkligen fått mer smak med att åka med kompisar, för det är verkligen skitkul. Och jag handlade lite granna som jag tänkte kunde vara kul att samla ihop till en video helt enkelt och visa vad jag köpte runt om i Cypern. Så jag tycker vi tar oss igång. Jag har två påsar här där jag bara lagt i allting huller om buller. Så att vi får se hur det här går. Hur jag ska visa allting. Men vi tar och sätter igång på en nyfunnen favoritbutik, Stradivarius. Där var vi inne flertalet gånger under resan och hittade väldigt fina grejer. Så först ut hittade jag de här leggingsen. Det som var med den här butiken var att alltså, plaggen hade sånt otroligt skönt material på plaggen. Vad säger man? Plaggen hade jättebra material, jättemjukt och väldigt billigt. Det kostade den här kostade 13 euro. Så typ 130-140 spänn. Jag är inte så bra på att räkna sånt. Men alltså hur fina. Och de är så mjuka och sköna och nice. Sen, jag har köpt lite typ så här presenter till folk. För att jag tycker att det är kul och det är mitt love language. Jag har gett lite presenter till folk här hemma. Och ja, sen så har jag en kompis som har fyllt år. Så att henne har jag köpt en liten present till. Men jag ska bara visa det till mig idag. Så. Då ska vi se. Här har vi en massa grejer. En av de första loggarna så köpte jag ett sånt här halsband. Som jag hade på mig typ varje dag. Dock alltså det blev så solblekt så snabbt. Så att den här är ju typ bara att kasta. Den är inte jättefin nu. Alltså om ni ser på typ här emellan. De här grejerna ser jättekonstiga ut. Och så är de typ orange-gul. Alltså den var vit innan. Så att den var ju lite ful nu. Men den var jättefin i alla fall. Det är kul också att supporta butikerna som är där. Alltså de här små butikerna och sånt. Så det har jag egentligen inget emot. Sen på Stradivarius så köpte jag ett tvåpack med såna här hårband. Ett lila och ett brunt. Det bruna ligger någonstans här, men det är i alla fall ett tvåpack. Superfina. Jag köpte också lite hårklämmor där. Som jag använde på resan. Det kanske ni såg på någon bild. Det var ett 1, 2, 3, 4 pack. Eller 5 pack. Här har jag 4 i alla fall. Med såna här lite större liksom fjärilar. Jättefina. Så att de älskar jag. Very, very cute. På någon annan liten butik så hittade jag de här hårbanden. Som var handgjorda. Och de var så söta så jag köpte mig två stycken. Först har vi den här beige. Alltså ser ni vad fin med blommorna på. Love. Och sen den här som man knyter. Alltså kolla vilken söt. Alltså cute. Och den var liksom handgjord. Jättefint. Sen går vi vidare. Den här väskan. Jag dog. Alltså kolla på den här. Så snygg. Jag vet inte vad detta är. Det är nog inget märke eller så. Den var snygg. Det var en söt hund där. Ja, så jag köpte den här. Den kostade typ 200 kronor. Så det var väldigt nice. Det passar lite min aesthetic. Också på Stradivarius. Jag älskar den butiken. Men man vill ju verkligen alltså vara inne i den och känna på materialen för att veta att det är bra skit. Liksom. Men jag tror inte jag kommer beställa därifrån. Utan jag vill gärna känna på grejerna. Och då köpte jag den här tröjan. Alltså ett basplagg. Men alltså det här, det var typ skims. Alltså den sitter som en smäck. Och fel, jag köpte en svart. Jag köpte den här vita. Jag vet inte om jag köpte dem till. Jo, det gjorde jag minsann. Det är klart hur det. Alltså ser ni på materialet. Det är skitsnyggt. Lite detalj så. Och den bara sitter som en smäck. Den kostade 16 euro. Och den köpte jag då i den här också. En mer beige. Jättesnygg alltså. Seamless Comfort Collection heter det.
snygg. Och sen också på Salvarius så köpte jag den här tröjan. Den har ett litet så, alltså på, ja, ni ser typ lite genomskinligt material. Jag köpte den här i vitt också. Men den ligger i tvätten. För jag reste den på vägen hem. Och ja, så jag köpte en svart och en vit. 16 euro. Asnice. Alltså det är långa ärmar på det, så det är nice. Så de, alltså det är nice att liksom fylla på med lite basplagg. För jag har ju väldigt mycket med mönster, med text, med alltså ja, graphic tees och sådana saker. Och då är det nice att ha lite så basplagg. Och på tal om det så köpte jag från Intimissimi en, också en sån här tröja som jag, alltså jag har velat ha den så länge. Men den kostade lite mer, så att det har inte blivit av. Men sen så nu när jag verkligen kände på den i butik, jag bara, ja, nej, det är nu. Det är nu det händer. Och det är den här. Det är liksom ett sånt otroligt tunt material. Och det är så mjukt. Och alltså det är så fint att ha liksom en bralett under detta. Alltså, det går inte att beskriva det här materialet, för det är så mjukt. Det är ju kashmir liksom i. Och den kostar... Jag tror de här kostar 300 kronor. Så det är ju lite mer än vad man brukar handla för kanske. Men alltså wow. Den här kommer jag ta vara på. Använda varje dag. Och sen också på Stradivarius. Så köpte jag en parfym. Som jag luktade på en av de första dagarna. Och alltså jag kunde inte sluta tänka på den. För att alltså. Den kostade 100 kronor. Dock det är inte. Alltså den är ju utspädd i och med att det är en. Eau de toilette, eller vad du uttalar. Det ska vara Eau de parfum. Parfum, för att vara den legit. Men alltså, den luktade så gott. 100 kronor, det är klart att jag ska köpa den. Och det var en väldigt fräsch doft som är nice att ha liksom på dagtid. Mot sommaren. Den hette Origin Fruity. Ja, luktar skitgott. Japp, jag är glansig. Ja. Nej, men alltså den här. Mm. Det luktar jättegott. Jag tror att det här var faktiskt en mansdoft. Eller det stod inte här, men den stod vid mansdofterna. Men alltså, det luktar så gott. Jag älskar den. Nu, jag samlar ju på sån här magneter som man sätter på kylskåpet från dit jag åker. Det tycker jag är väldigt kul. Och då började jag givetvis köpa en från Sypen. Och då hittade jag den här lilla. Här har vi den. Alltså ser ni vad söt. Liten, men ändå... väldigt cute. Det är liksom inte tacky. Och sen, det här såg ni i vloggen. Alltså jag tyckte det var så kul när jag såg det här. Det här är en sån liten typ presentgrej som man kan köpa. Och jag vill ju inte ge den till någon, utan jag vill ha den till mig själv. Men det är det här. Det är då ett halsband som har lite så hålrum i mitten. Och då är det här ett ostron som man öppnar på egen hand. Och där i är det en pärla. Jag vet inte om det är riktigt. Jag skiter i om det är riktigt eller inte. Jag vill ha det. Alltså så gulligt. Och det kostade typ 50 spänn eller något. Eller kanske lite mer. Jag vet inte. Men alltså. Det är så coolt. Och då finns det olika färger. Typ white for wisdom. Cream for success. Peach for health. Purple for wealth. Black for love. Jag dog. Alltså jag är så taggad på att öppna den här. Dock lite läskigt. Är inte så ostron typ en levande mekanism? Kan man äta upp mig? Hugga mig i fingret, vad vet jag. Och sen så köpte jag lite smycken också. Och först så köpte jag den här ringen. Som ser ut så här. Alltså jag tycker den är så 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 fin. Från en liten butik i Larnaca. Bling, silver. Jag använder ju nästintill bara silver just nu. Så jag thought it was cute. Sen så köpte jag också faktiskt några guldsmycken. För att alltså, jag har inte emot att blanda. Jag tycker det kan vara ganska snyggt att blanda. Men jag tyckte om de här så mycket. Så jag bara, jag skiter i om det att jag använder silver mest just nu. För att de är så snygga. Och det var också en sån här liten jewelry store, accessories store. Och först ut har vi det här. Som är ett kors. Grönt, guld. Alltså så himla snyggt. Jag tycker det är verkligen, jag är kristen och sen så gillar jag ju kors, det är snyggt liksom. Så ja, jättefin. Och den hittade jag också där i
Det fanns ju flera olika färger. Men jag såg svart. Det tyckte jag var coolt. Alltså svart och guld. That's a statement. Och det är den här. Så ni har nog sett den på någon bild. Som jag har haft. Alltså jag tycker det är skitsnyggt. Väldigt nice. Och sen så hittade jag också ett jättegulligt armband. Som var alltså var färgglatt och gulligt liksom. Det här. Kolla så fint. Med massa olika färger på stenarna. Jag tyckte den var jättesöt. Jag gillar ju mina färger. Nej, vad fin. Ja, jag tyckte den var jättesöt i alla fall. Och ja, det var nog faktiskt allt jag köpte. Det var väldigt kul att gå runt och kolla. Och ja, jag hittade väldigt söta grejer. Jag tycker om att liksom supporta de butikerna som är där liksom. När man är utomlands. Jag hoppas jag fattar att ni tyckte om att kolla på den här videon. Och tyckte att jag köpte fina saker. Så får ni ha tänkt ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hej då!